tell where my head was at when you found me. Välkomna till den här första programserien där jag och Maria kommer att förbereda inför de gemensamma träningarna vi har under våren. Väsby och Attunda startade ett samarbete förra året då vi hade gemensamma ungdomsträningar. Nu tar vi det till nästa nivå och har gemensamma genomgångar på YouTube också. Varför gör vi det här då? Ja, det var ju så att förra året då när vi inledde det här samarbetet då blev vi ganska duktiga på att skriva skriftliga instruktioner till ledarna som uppskattades mycket. Och nu tänker vi att vi vill nå både ledare och aktiva. Så att vi, dels så är det ju en del som hellre tittar på saker än att läsa. Ja. Som tar, lättare att ta åt sig kunskapen där. Så att dels att vi vill vara lättillgängliga, men också att det ska vara mer öppet för alla. Första träningen så ska vi köra gemensamma slingor. Vad står på programmet? Mm. Första träningen, då är vi vid Väsbys klubbstuga, eller vi utgår därifrån. Det finns slingor på de olika svårighetsnivåerna. Det finns grön och vit, gul och orange, violett och svart nivå. Där varje deltagare kommer ha åtminstone två slingor. Där man kommer kunna, man springer sin slinga, man kommer tillbaka till ett bo där det finns ledare på plats. Man får en stund att reflektera på hur det har gått och vad man kan göra mer av eller mindre av till nästa slinga. Vad hade vi tänkt för moment? Vad ska jag tänka på idag då, när jag springer den här övningen? Ja, det är ju så här att dagens träning är som korta banor på den nivån som man förväntas att kunna på sin nivå. Men det vi tänker oss det är att första träningen för våren som är lite mer så här uppstyrd, att vi har tre olika moment. Vi har passa kartan, vi har tumgrepp och vi har att vika kartan. Och det här kan låta som att det här är ju grön nivå, bara för de yngsta. men det är faktiskt så, speciellt den här med att ha tumgrepp. Men att passa kartan, den kanske sitter på lite högre nivå för de flesta. Men det här med att ha tumgrepp. Vet vi vad det är? Behöver vi beskriva vad det är för någonting? Det är alltså att man sätter tummen på sträckan där man är. Antingen en liten bit ifrån eller precis där man är. Det får bestämma man själv. Och vitsen med detta, vet du det? Ja, det är väl att jag ska snabbt kunna titta ner, hitta vart jag var senast. Så att jag slipper ödsla tid på att vika om och leta rätt var jag var. Precis, för det är ju så här när vi orienterar att man växlar ju mellan att titta på kartan och titta upp i terrängen. Och om man inte har något tuggrepp utan att man kanske springer så här eller att man springer så. Då tittar man var man är och sen så när man tittar upp och så springer man. Och sen så när man ska tillbaka till kartan så tar det en stund innan man hittar rätt. Men om man har tummen på plats, släppa kartan upp i blicken och sen när man stannar till så går det stoppet mycket snabbare. De lite äldre ungdomarna, violett och på svart nivå, de ska köra någonting annat, keps-OL och OL-intervaller. Precis, för de som är äldre eller de som springer över orange nivå, där erbjuder vi en karta som är, vi kallar det för keps-OL och det egentligen betyder är att man jobbar i par. Man jobbar så att en sätter ut kontrollen och den andra plockar in. Sen kan man göra på olika varianter om man sätter ut, tar in eller om man flyttar. Vi kommer skriva, vi har inte riktigt bestämt än hur vi ska göra. Vi kommer göra olika alternativ. Så då går man ihop med en som är på samma nivå för dagen som en själv. Och sen så pausar man och tar reflektion emellan och sen springer man iväg på nästa. Det viktiga tycker jag vi gör när vi har det här som en träning, får tänka på att även om det är fart och fläkt så är det träning. Att vi vill sätta bra beteenden så att man fortfarande låter orienteringen vara det som styr. För det är lätt att man rusar iväg och man låter orienteringen komma lite i andra hand. Men jag tänker att just att få till den här kombinationen med stress på slag och tävling fast det är fortfarande orienteringen som sätter nivån, sätter farten. Så det gäller att hålla tävlingshornen nere lite och försöka få eller att man tänker att nu är det fart och fläkt men jag ska ändå tänka på orientera. Och i sådana fall att man tänker ännu mer på att hur kan jag förenkla för att hålla farten på den här sträckan. Du har gjort någonting med kartan också, vad har hänt? Ja,
för violett och svart nivå. Mm. Inga stigar. Mm. Det är ena varianten. Mm. Och det som är bra med att inte ha stigar, det är att man tvingas att läsa på de andra. Ja. Detaljerna. Detaljerna. Ja. Så vilket gör att det blir svårare. Mm. Som passar bara på den nivån. Och en annan variant där det är bara brunbild. Ja. Och det är egentligen inte säkert att den här bara brunbilden att den är den svåraste, utan det blir olika typer av orientering. Mm. En del av er kommer känna att jag vill träna på helheten. Ja. Och en del känner att jag behöver verkligen jobba med brunbilden, och då ska man ta den. Ja. Efter den här KEPS-OL-kontrollerna, det räcker inte riktigt till ett helt träningspass för de som vill springa riktigt långt. Så att vi kommer också erbjuda en typ av OL-intervall på slutet. Och där är samma sak, att du har tagit bort stigarna och det finns brunbild. Mm. Mm. Och där, när man kör OL-intervaller, det är ju egentligen ett bra sätt att dela upp träningen i löpning och paus med reflektion. Och bara för att man kallar det för intervall så betyder det inte att det behöver gå så väldigt undan, utan man får fortfarande utgå från sina behov. Hörrni, det var träningsförberedelserna för den första gemensamma träningen. Du har sett på det första programmet. Vi syns igen inför nästa gemensamma träning som är i april. Tack, ha det så kul! Hejdå!